vet du, ett leende. Nu släpper han alla. En samlingsbild. Det är helt sjukt har det varit. Ja, nice. Nu är det mycket småfåglar, men det är trist och glatt. Ja. 7 pärlugglor. Varav en norsk kontroll. Ja. En jordugla. Jo. Ja. Ja, vi har bara 4 kvar nu. Nej. Riktigt läcker. Det var en som var kontrollerad, eller som vi tog kontroll på. Fyrtalig ugglor. Mm. Mm. Går kväll så satt vi och tittade på en bild på hålugglor. Mm. Får jag prova sigel också? Konstigt, jag beskrivade det. Det är tufft ju. Har du varit med i nattpetningen? Jag har varit. Ja. Jaha. Åh, det var bussigt. Hallå. Det funkar innan. Nej, det är framförallt att den sitter bättre. Mm. Du kunde sätta den som vanligt också. Ja, utan att den hindrar fågeln. Pärlugla ringmärkt i Stavanger, Norge. Återfångad i Grötvik. Nästa är kraftig smid. En riktig tuffing. Jag satt i från slutet av tiden. Det går så långsamt. Ja, det är verkligen. Det finns nog inte så kort. Jo, det kan man säga. Ja, det är härliga. HP. Två, tre är bytt. Ja. Håller du AP nu eller? Nej men. Och det är de 4 innersta som är bytta. Okej. Okay. Den ruggar från utåt till inåt om man säger. Ja, på handpennorna ja, men inte på armpennorna nej. Ja, precis. Tvärtom. Mm. Kolla ansiktet på den också då. Det ser ju ganska förhållandevis ljus ut i ansiktet. Ja, jämfört med de andra ögonen vi tog. Ja.
Det är om vi kan bestämma den här i efterhand kanske. Skriva plus så länge då. Vad fick man in i lite på det? Okej. Okay.